Dahlgren. Åh, vilket misstag! Och där har vi 1-0! Det är Bagner och Ängelholm leder. Plockar den där, den är ju enkel som helst. Istället får Bagner upp ett mål. Och där kan han inte missa. Hans passning går inte fram. Ja, den går ju fram ändå, det är Bernholz. Och Bernholz gör 1-1! Det miss egentligen det var. Just där skulle ju brytningen kommit. Sen blir det en passning fram till Bernholz. Och sen kan han avancera, får tid på sig och lägger in 1-1. Mycket behärskad utav Filip Bernholz. Vill få till en sista chans och här kommer Kapcevic och här kommer Bernholz, målskyttar för Husqvarna och han gör! Inte 2-1.